Ja, nu har jag fått tagit en liten paus efter det som har hänt mig ikväll. Alltså, från att ha varit på en vaka där folk är ledsna, där jag också fick vara med och lajva på något sätt och gå in i de här känslorna. Och jag gjorde ju det äkta, så det kändes nästan som att jag sen kom på mig själv och sa, tänk om jag bara har gett av mig själv. Och så är de bara i en karaktär. Men mitt i det här så springer det in ett gäng med stickade gasmasker och skjuter så högt en pistol att jag ryckte bara till och tappade typ hörseln. Och vi blir gisslan tagna av några lajvare i gasmasker med pistoler i ett galleri. Alltså, jag har varit med om mycket i mitt liv, men det här är nog det sjukaste jag har varit med om. Och på riktigt, jag bröt nästan ihop för att jag tyckte det var så obehagligt. När jag inte kan förstå eller läsa av människor så blir jag stressad. Och i och med att jag inte vet vilka de är på riktigt, för de är ju karaktär, fast jag pratar med dem innan utanför karaktär och det blir så förvirrande för mig. Så vet jag faktiskt inte hur jag ska ta det här. Jag känner väldigt mycket nu, men jag behöver nog bara smälta det här. Och sen är det en upplevelse för livet, det måste jag ju säga.